mötesdeltagare. I torsdags var det något av en ödesdag. Då hade hälso- och sjukvårdsnämnden sammanträde och behandlade en väldigt viktig fråga, nämligen utredning om akutkirurgi på Sollefteå sjukhus. Om man tittar på utredningen så ser man att det finns massa brister. Det är fakta som inte stämmer. Exempelvis kostnaderna för att öppna skulle vara 11 miljoner. När professionen här säger att det är 1,2 miljoner. Utredningen är full av fakta som inte stämmer. En annan underlighet är att personalen här, eller facket lokalt här, har inte heller fått vara med och tycka till om utredningen. På mötet så yrkade oppositionen att ärendet inte skulle avgöras i hälso- och sjukvårdsnämnden utan gå vidare till fullmäktige för en offentlig debatt. Det vägrade majoriteten gå med på. Och det innebär att beslutet är fattat. Akutkirurgi ska inte starta upp här av en massa skäl som inte är relevanta. Majoriteten har velat påskina att det här är en liten påverkan på verksamheten, men så är det faktiskt inte. Om vi inte har akutkirurgi, om vi inte har en bakjourslinje med kirurger som kan stötta akuten och medicinavdelningarna, då rasar ju merparten av det kvarvarande på sjukhuset. Och det vill man inte tillstå, utan man bara tittar på hur många kom in med kirurgiska åkommor 2018, alltså 2 år efter stängningen av akutkirurgi. Med andra ord, ärendet bör upp till fullmäktige. Om ni läste i tidningen Ångermanland idag så var det en intervju med mig och där jag försökte beskriva effekten av det här. Det var också en intervju med Johnny Lundin som säger så här: ja, men sista ordet är inte sagt. Vi tog en diskussion på Facebook om det här därför att det finns en motion som var med på förra fullmäktige om akuta kirurgin här. Och då säger man i debatten att ja, men det är väl inte vettigt att besluta kring den motionen och sen i ett senare skede besluta om akutkirurgiutredningen. Så den återremitterades. Nu kommer motionen upp på nästa fullmäktige. Men inget ställningstagande kommer att göras kring akutkirurgi, för det är redan bestämt i hälso- och sjukvårdsnämnden. Förstår ni att det går inte ihop? Så att läget, och jag kan också berätta att på torsdag kvällen så hade vi sjukhusföreningar ett fjärde möte med regionledningen på Hola folkhögskola. Och där fick Glenn på slutet frågan: kommer utredningen om akutkirurgi att föras upp till fullmäktige? Ja, svarar han. Varpå Johnny Lundin Centern säger: ja visst, den ska upp. På hemvägen fick vi veta att så är ju inte fallet. Och det är frågan, visste inte de vad de sa? Eller var det något annat? Ljög de? Man blir ju förbannad. Men som sagt var, motionen kommer att komma upp i nästa fullmäktige. Men vad hjälper det? Så jag tog en diskussion med Johnny och sa att även om motionen kommer upp så är ju ärendet redan avgjort. Det verkar ju ganska meningslöst att älta en motion som ändå inte kan påverka. Då skriver han i svaret att ja, men fullmäktige är ju överordnat hälso- och sjukvårdsnämnden. Ja visst, men vad tror du att går att få en fullmäktig majoritet för att ändra det beslut som hälso- och sjukvårdsnämnden har fattat redan? Det går ju inte. Alltså är det kört, va? Så att beslutet i hälso- och sjukvårdsnämnden är förödande för Sollefteå sjukhus, tyvärr. Sen var det hade man ett extra arbetsutskott i hälso- och sjukvårdsnämnden igår.
och diskuterade kommande sparförslag. Och där säger man, ett av förslagen, vi lägger ner bakjourslinjerna i Sollefteå. Ja, men då är det färdigt då. Hur ska akuten fungera? Hur ska medicinavdelningen fungera och så vidare? Om man sen tittar på det här övergripande, man ojar sig över att vad mycket, 200 miljoner ska sparas. Regionen omsätter 11 000 miljoner. Man kan säga 1% är 110 miljoner runt. Det är ingen omöjlighet att spara. Säg att man gör en delvis en skattehöjning och så gör man besparing. Man sätter in bra åtgärder för att få en verksamhet som funkar. Det här är ingen omöjlig uppgift, men det framställs som så. Med andra ord, vår kamp måste fortsätta. Om vi så ska hålla på hela mandatperioden, därför att det här accepterar vi inte, eller hur? Så att även om det ser mörkt ut på ett sätt, så finns det ett ljus och ett hopp också. Därför att vi har en personal på alla sjukhusen som är fulla av idéer hur man kan förändra, utveckla verksamheten. Hittills har ingen lyssnat på dem. Tar man tag i det, då finns det alla möjligheter att utveckla en god sjukvård i hela Västernorrland. Tack för mig.